Hade jag ens pengar till det eller va? Okej, jag vet inte vad som hände där, men vi kollar väl igenom allt. Catalyst. Catalyst, det är det man får, och X-Lord. Den här ser ju ut som den man fick i något annat Battle Pass. Det ser ut som denna. Den. De är exakt likadana, typ. Det tycker jag är lite fattigt. Exakt likadan hjälm. Nej, det gillar jag inte. Att de gör något som redan finns. Det gillar jag inte. Skärpning epic. Lite mer fantasi tycker jag de borde ha. Vi rullar vidare. Emotes. Inte jättesnygg wrap tycker inte jag. En glider. Okej. I början är det alltid lite tråkiga grejer. Pickaxes. Nice ljud, men inte så jättesnygga. Den tycker jag är rolig. Och den kan man gå framåt med. Så denna här kan man gå igenom hela mappen med. Här har vi... Unlockable Styles. Okej. Vit och lila. Snygg. Vit och lila var fortfarande snyggare. Svart, blå. Jag tyckte nog den vita och lila var snyggast på henne. Fast inte jättekult skin tyckte inte jag överlag. Och den här wrapen, alltså så här är det med wraps. Jag gillar wraps som rör sig. Där det är liksom animation. En wrap som är helt så här stilla, det tycker inte jag är så snyggt. Som typ, man vill ju ha en sån här sån som rör sig hela wrapen. Den är ju riktigt snygg, den här magma. Men vi kollar vidare. Vad tyckte ni om denna? Tyckte ni den var snygg? Här inne har vi en hund. Okej. Den här kan man också gå framåt med. Ganska cool faktiskt. Men det finns roligare. Typ Konga tycker jag är roligare än den. Väska. Glider, den var ju... Ja, den var snygg. Det här är också ett skin som redan finns. Bara att den har olika outfits. Den var cool tyckte jag dock. Den där vita var häftig. Vilken tyckte ni var snyggast? Den där tyckte jag var snyggast, den vita. Men detta skinnet finns ju också redan. Vi ser vad vi har den. Där. Det är exakt denna. Exakt samma hjälm typ. Ja, nästan samma hjälm. Den var snygg. Den vill jag ha. Pickaxe. Inte jättesnygg. Vi går vidare. Tier 63 får man denna. Också en som man kan gå framåt med. Den här tyckte jag om. Den här tyckte jag om. Den var cool. Det var inte så coolt. Vi går vidare. Också ett gammalt skin som finns. Är det meningen att det ska vara liksom... Den var cool däremot. Den tredje tyckte jag var coolast. Inte den utan förra. Nästa. Den tyckte jag var coolast. Men det här är också... Alla skins är sådana som redan finns. Och det har jag också här innan. Ska vi se vad vi har där. Hundbruden som gillar att dansa. Vad har vi henne? Dansbruden. Där. Exakt samma. En ny breakdance. Jag har ju redan en breakdance. Dans. Den här är en till. Den var cool den här dansen. Det var den. En rap som inte heller var jättesnygg. Här har vi också ett skin som redan finns. Fast den här, det här var faktiskt jäkligt coolt. Oh, god damn it. Ah, den tredje sista var snygg. Och den andra. Jag ska visa. Den var cool. Men sen så blev den... Den var ännu cool. Den här tyckte jag nästan var coolast. Sen så kommer den. Den är nog coolast. Ja, den tredje sista tyckte jag nog var coolast. Det var faktiskt det bästa skinnet de hade.
Den glidern passar väl till sista skinnet om jag inte minns helt fel. Den här tyckte jag var cool. Om man får den pickaxen som de hade i trailern. Nähä. Alltså ettan var ju snyggast. Den var ju snyggast. 1 av 6. Ja, det var den. Den första var snyggast. Ah, här kan man se vad man fick. De här missade jag. Där är pickaxen. Som jag menar, den var cool. Okej, vad tycker vi? Vad tycker vi om detta streamen? Hur coola var skinsen? Vi ska kolla mappen med. Jag tyckte att skins som redan finns, jag tycker att de har slappat lite. Att de har tagit skins som redan finns och bytt kläderna på dem. Det tycker jag är väldigt slappt. Att liksom göra gamla skins, OG skins, till lite mer fancy. Det gillar jag inte alls. Och de här wrapsen man fick, ingen var ju liksom snyggare än till exempel Magma. Inte ens i närheten. Inget wrap rörde sig. Det gillar jag heller inte. Det coola skinnet var ju den här dödskallen typ. Det tyckte jag var det coolaste. Men annars så är det lame. Jag kanske låter lite negativ nu, men jag tyckte inte detta Battle Pass var så fet. Jag hoppas de har gjort något roligare i gamet. Vi kan börja med att testa att landa där borta. Ja just det, det är ju time travel, det är sant. Det är sant, men jag tänkte ju time travel på mappen och inte time travel på skinsen. Det gick snabbt för mig att uppdatera för jag har ganska bra internet. Kolla, kolla där. Vad är det? Här är robotar som flyger in. Jag ska hoppa ner här och kolla vad det är för något. Är det den nya roboten jag får här då? Oh, den landar där. Är det de man kan ta? Nej, det är många som går för den. Nej. Har jag bäst barn? Nej, det har jag inte. Oh my god, alla vill ha den. Akta er! Nej, bra första game. Alla hoppar ner där. Bra första game. Jag vill se vad som har hänt här borta i mappen. Åh, roboten är ju där. Ah, okej, så det är fortfarande 2 robotar kvar. Det kanske så fort någon robot dör kanske det spanar in en ny direkt. Jag tycker detta här var riktigt coolt faktiskt. Jag har liksom stannat där. Men jag... Var är Dusty till exempel? Ah. Ah. Okej. Okay. Ah. Jag fattar. Så detta är ju innan kometen slog ner här. Det fattade inte jag. Fattade ni det? Detta är ju kometen. Innan den slog ner. Det är ju den som pajade Dusty och allting. Så nu finns ju de fabrikerna kvar där. Är det det ni menar med de fabrikerna? Det här är gamla hederliga Dusty. Det var här man alltid stod formade trä typ. Det här får minnen tillbaka. Ett år minne tillbaka. Ett år bara spolades förbi. Det gamla huset kommer jag ihåg. Det var fett nice. Eller ja, det var, kan inte vara höjdpunkten, men det var ändå nice. Och just det, de containerna. Det här kommer jag dock inte ihåg. Denna hyddan. Jag har ingen mass. Jag har ju ingen mass för fuck's sake. Ah. Alltså de här kommer jag ihåg så väl. Det här var länge sedan. Man kan väl inte landa på de här.
Jo, det kunde man. Okej. Han kunde alltså landa på dem. Nej, det är kört. Jag behöver ett vapen här uppe. Där har vi det. Nej. Ja. Sug på den. Sug på den, din lilla pleb. Jag kommer aldrig glömma de här grejerna. Vad tycker ni om detta streamen, att detta är tillbaks? Är detta bra eller dåligt att denna är tillbaks? Eller skiter ni i vilket? Let me know. Vad betyder pleb? Pleb är någon som inte har något skin. Till exempel det var en pleb, för han hade inget skin. Kolla. Får ju high-kill game här inne. Där har vi en till pleb. Sju kills, what the hell? Du, det här är min kill, jag vill ha min kill nummer 8. Oh my god, det här kan bli ett high kill game faktiskt. Ja då. Vi kan få en robot och ett high kill game. Eller jag kan fan få high kill game med detta. 26 kills. Vi har testat på Dusty. Vi har kollat på Dusty och Factories. Fan. Okej. Så jag kan dasha framåt. Oh my god. Till den andra roboten komma. Jag trycker fel hela tiden. Nej, hur hoppar jag då? Nej. Ja då! Nej. Nej. Nej, jag skulle hoppat av. Fan. Det var mitt high kill game. Nej. Jag testade Dusty, jag testade Factories, jag testade roboten. Roboten är inte bra faktiskt. Inte bra. Jag tror aldrig den kommer vara bra heller. Okej, så man kan gå in här. Det känns lite som ett annat land typ när man är. Man kan hoppa. Liksom ingen gravity. Man känner liksom så stark här inne. Till och med looten när den poppas ut så har den lite gravity. Vad är det mer jag ska kolla? Vad är det mer som är nytt? Skelettet ska jag gå till med. Ägt. Sorry bro. Alltså att de har tagit väck all movement och säger att det finns för mycket liksom.
De har tagit väck all movement och sagt att det finns redan mycket så här mobility i season 10. Jag ser ingen mobility. Jag ser ingen mobility i season 10. Förutom just i denna zonen. Det tycker jag är lite konstigt att de har gjort. Åh, slipstreamen sen är ju också iväg. Tänkte ni på det eller? Det finns ju inga slipstreams för fan. Drönarna är med borta, ja. Okej, så det har inte hänt något speciellt här. Det har bara börjat blomma lite. Det har bara börjat blomma lite, okej? Så ni kan vara lugna, det har inte hänt något här. Vad gör man nu om man blir nedskjuten då? Eller om man blir nedskjuten nu kan man inte göra någonting. Bra spel Fortnite! Fan, man kommer aldrig kunna bygga upp någonting. Skitspel. Nu ska jag sammanfatta här vad jag tycker är dåligt och bra med season 10. Så YouTube och Twitch. Nu ska ni få höra. Det dåliga med season 10. Vi kan börja med det. Vi kan börja med Battle Passet. Det dåliga är att de tar gamla skins och gjort om dem lite. Det jag tycker det är lite slappt. Det fanns två bra skins. Det var det och det. Men de andra är liksom bara remake. Jag vet att det heter time travel, men jag tänkte ju mer då. Då kommer vi in till den dåliga grejen nummer två. Okej. När det heter time travel så tänkte jag ju att det skulle vara mycket mer time travel med mappen. Visst, det kan komma att ändras. Dusty är tillbaka och Factories är tillbaka. Men jag tyckte ändå att någonting roligare där hade kunnat komma tillbaka. Så jag tyckte att de skulle få tillbaka lite tilter och sånt. Men det är ju bara mina åsikter. De kan, som sagt, de kanske ändrar det under tiden. Det kanske kommer ännu fler. Tilter kanske kommer tillbaka. Greasy kanske kommer tillbaka under säsongen. Det vet man inte. Men just nu så var det lite... jag tycker det är dåligt att de har tagit iväg all movement. Alla gliders. Sånt som gör att man kan flyga igenom hela mappen. Nu måste man liksom traska på sina ben igenom hela mappen. Det tycker jag är lite drygt. Flintnock, just det tycker jag är dåligt. Flintnock, att de har tagit väck det tycker jag är dåligt personligen. Och gliders. Flintnock och gliders, det är det jag är mest besviken på att de har tagit bort. Skinsen, mappen. Som sagt, mappen kommer nu förändras mycket mer. Men just nu är det lite fjuttigt. Jag hade önskat att de hade gjort någon stor, riktigt stor update.